Ja, jag heter Eva Lange och jag är skulptör och det har jag faktiskt varit jämt, höll jag på att säga, men det stämmer väl inte till 100%. Men det blir ganska många år, i alla fall om man är 84 år, som jag har hållit på med det här och jag älskar det fortfarande. Jag tycker nästan att jag tycker mer och mer om att vara skulptör och vara aktiv. Och den här lokalen, det här är inte en lokal, det här är paradiset. Nu är ni välkomna till paradiset och här jobbar jag varje dag så gott som, så mycket som jag bara orkar. Och här är det ljuset, varför är det ett paradis? Jag tror att ljuset är paradisiskt. Det finns alltid ett vackert ljus och till och med när det blir mörkt så är det ett vackert ljus i den här lokalen. Och när skulpturerna håller på att gå upp i rök eller i varje fall i skugga, så är de ännu tydligare tack vare det här märkliga ljuset som är här. Jag har inte en plan, men jag har en känsla inom mig. Jag har inte bestämt hur det ska se ut, men det är någonting som ändå är på gång och oftast är det följden av de teckningar som jag gör. Eftersom stor del av mitt liv också består i att jag vandrar runt och tecknar, eller tecknar hemma, eller tecknar i sängen på nätterna numera. Så det, om man tänker sig att man ska spela skalor för att bli en bra pianist, så ska man kanske teckna för att bli en bra skulptör. Och det kan man se om man ser sig omkring bland stora, riktigt fina skulptörer, vilka fantastiska tecknare de är. Men de där teckningarna, de åker inte upp på någon vägg och de det finns inget krav i dem. Men de har ändå gett mig insikter eller material eller vad man ska säga, lust kanske bästa ordet. Så då sätter jag igång och den här skulpturen har jag börjat med i lera. Så då håller man på och så lägger man upp en klump lera och så håller man på och så plötsligt så ser ett hjärta. Ja, så är det. Och då ska man gjuta den, eftersom det är lera. Så det är en lång procedur och då blir det en gipsskulptur. Den har jag också kvar. Och sen så, om man då, som i det här fallet, ska göra den 10 gånger större, så får man då göra den 10 gånger större. Och så skickar jag ner den till Evald i Skåne. Och så skickar jag ner mig själv och sen så har vi ett fint samarbete ända tills han tycker det är mycket bättre om jag åker hem. Och då gör jag det. Så att det har varit en stor glädje för mig och också en skola att samarbeta med Eva Jonsson. Egentligen så var idén till det här hjärtat väldigt mycket att jag ville göra en minnesskulptur över min mamma faktiskt. Så att ja, hon var inte en rund tjockis, det var hon inte, men hon var helt enkelt en rund människa i sin själ. Hon var en god människa och jag tänkte mycket på det. Och jag tänkte också, här ligger själen och öppnar sig, för hon hade just gått bort. Så att det är faktiskt min mamma som är grunden till den här skulpturen. Och så där är det med alla skulpturer jag har. Det är klart att det inte ser ut som det de heter, men det är inte vitsen. De har blivit det de är på egen hand nästan. Så att namnen är inte någonting som jag har startat med. Så att jag hade nog startat med mamma här och där i mina skulpturer tills den här dök upp och sa tydligt hjärtat. Jag ställde ut på Olle Olsson-huset och då hade jag det här hjärtat. Och den hade haft ett lite äventyrligt liv, för den skulle någon annanstans, men så ville de inte ha den där. Och då hade jag plötsligt en stor skulptur i granit och då ställde jag ut den utanför huset. Och den stod ju inte så lyckat där, för den stod lite inklämd. Och sen så köpte Solna stad skulpturen och sen har väl man haft olika funderingar över var ska den stå. Och nu så har den jättefina funderingen blivit verklighet. Så väldigt glad över att den är nere vid Brunnsviken. Men nu så hoppas jag att de som går runt där på Tivoli-området känner sig glada över ett hjärta.
För om man sätter upp en skulptur på en allmän plats så möter man ju människor av alla möjliga slag. Man möter de som tycker att det är jättedumt. Fyr, säger de. Kanske, men man möter, vad jag önskar att de ska titta på skulpturen. Det är inte så bråttom att uttrycka sin uppfattning eller uppskattning. Man ska se, man ska ge konst tid. Gör man inte det, då får man ingenting utav konsten. Så det tycker jag är det viktiga.